Hej allihopa! Idag så ska jag visa er mina Pokémon-pack här som jag ska öppna i den här videon. Det är Sun and Moon Crimson Invasion. Ser du här? Det här är den första. 10 additional game cards står det här. Sen Pokémon Pokémon Trading Card Game står det. Så det är 6 plus, så du måste vara 6 för max 6 för att få ha de här korten. Du måste i alla fall vara 6. Du kan inte vara 5 eller 4 eller 3 eller 2 eller 1 eller 0 för att ha de här korten. Eller den här packen då. Okej. Då tycker jag att vi öppnar dem. Okej allihopa, jag är tillbaka nu med en sax här. Och den ska jag använda då för att öppna den här. Vi ska börja med den här då. Om vi kollar här på baksidan dock. Så ser vi här. Contains a code for one bonus online booster pack. Så, ja. Här är QR-koden om ni vill se den. Här är en massa text. Den behöver vi inte tänka så mycket på. Sen Pokémon.com, det är ju deras webbsida då. Sen Gotta Catch Them All, det är ju deras catchphrase då. Sen här är också en massa text som vi inte måste tänka på. Okej, nu öppnar vi den. Okej, så måste sätta ner er lite här. Okej. Så då tar vi denna saxen och så klipper vi här. Där. Så, jag har öppnat den. Okej, då ser vi vilka kort som är här i. Där. Så om ni så faktiskt så är QR-koden då den extra QR-koden där. Men jag tänker inte visa den. Okej? Okay? För att den är enbart för mig. Men ja. Då tycker jag att vi börjar med korten. Okej. Okay. Så här är korten. Då vänder vi på allting. Okej. Okay. Numel. Ser vi här. Okej, okay, Numel. Okej, okay, HP 80. Sen här. Continuous Headbutt 30X. Här. Flip a coin until you get tails. This attack does 30 damage for each heads. For each heads. Okej. Okay. Okej, okay, då går vi till nästa kort. Vi får se. Okej. Okay. Swinub. Now 30. HP är 60. Nästa kort. Så här. En Swablu. Peck. 10. Sen här HP 50. Vi tänker inte gå igenom de grejerna som är där nere för att jag tänker inte så mycket på det. Okej, här. Spoink. Splash 10. HP är 50. Då går vi till nästa kort. Ooh, den här lyser lite. Den här ser cool ut. Ja, den här är nice. Den här ser bra ut, ja. Och jag tror att vi fick en bra här. Ja! Gorgiest. Jag kan inte läsa det. Sen. Confuse Ray. Your opponent's active Pokémon is now confused. Pumpkin Bomb 10+.
Before doing damage, you make discard any number of Pokemon tool cards from your Pokemon. This attack does 40 more damage for each card you discard in this way. Okej. HP 120. Det verkar ju vara bra. Okej. Nästa kort. Ska vi se här. Miss Magius. Okej. Chaos Wheel. 30. Okej, vi tänker inte läsa texten ännu längre. Dark Arts 20x. Okej. Här. HP 110. Okej. Nästa kort. Okej. Okay. Åh, den här är en Energy Fire. Verkar det så. Det låter nice. Okej. Okay. Så här. Peaking Red Card. Your opponent reveals their hand. You may have your opponent count the cards in their hand. Shuffle those cards into their deck. Then draw the many cards. Okej. Okay. Ah, item. Okej, får se. Nästa. Okej. Okay. Den ser bra ut. Jag tror att den är bra. Okej, okay. Gastrodon. Airy Fluid. 30. Okej. Okay. Earthquake 120, det verkar ju jättebra. Wow. Okej, okay, nästa. Här. Okej, okay, HP 120. Okej, okay, det var nice. Okej, okay, så här. Swayless. Headbutt 30, double hit 60x. HP 90. Okej. Okay. Och sen det här är det sista i det här packet. Okej. Okay. Minzino. Tickle 10. Okej. Okay. HP 60. Okej. Okay. Det var alla i det packet. Nu går vi till nästa pack. Okej, okay, denna gången så tycker jag att vi går bakifrån. Så då tycker jag att vi gör så här. Eller var det så? Det kan vara så här. Okej, okay, då öppnar vi den. Så. Okej, okay, nu ska vi få ut korten. Under. Vi kom inte ens tillräckligt långt in. Vänta lite. Okej, så. Nu har vi kommit tillräckligt långt in. Nu ska vi få ut kortarna. Och där. Och sen QR-koden och sen ett till kort. Då tar vi kortet. Och ser här. Då tar vi detta. Okej. Okay. Okej, okay, vi går inte baklänges. Okej. Okay. Skiddo. Seed bomb 20. Okej. Okay. HP 70. Okej. Okay. Nästa. Weedle. Ja, den känner jag till. Poison sting. Det står inte något nummer här så jag får bara gissa hur mycket den gör. HP 50. Okej. Okay. Nästa kort. Ooh. Alolan. Geodude. Okej. Okay. Defense curl. Okej. Okay. Tackle 20. HP 60. Okej. Okay. Nästa. Och den här ser cool ut. Tycker jag. Aaron. Tackle 10. Metal Claw 30. Okej, okay, sen. HP 60.
Oh, den här lyser och är lite regnbågig. Jag tror att den är bra. Swaylos. Eller vänta, har jag redan fått den här? Jag kanske redan har fått den. Headbutt 30, double hit 60x. Jag kanske redan har fått den, tror jag. Okej, okay, nästa. Ooh, den här har jag sett i Pokémon-serien. Starmie. Escape. Ability. Spinning attack 40. Okej. Okay. HP 90. Okej. Okay. Ooh, en energy fire-kort. Nästa. Okej. Okay. Emolga. Energy catch. Volt switch 30. Och sen HP 60. Nästa. Så här. Ooh. Maui. Call for family. Crunch 30. Och sen HP 80. Sen så går vi här, Grumpig, sen Own Tempo Ability, och sen Psych Up, och sen 60, och sen HP 120. Och sen sista kortet i det här packet, Starly, Bug Search Flap 20. Och sen HP 60. Det var alla i det paket, ja. Då går vi till nästa. Okej, det här är den sista som vi ska öppna idag. Okej, då öppnar vi den. Och så här. Okej. Då tar vi bort det. Och sen så ser vi här om vi faktiskt kan få ut dem. Kan vi skjuta? Nej, den är inte tillräckligt klippt. Okej, vi behöver klippa den lite mer. Så. Okej, så. Nu klipper vi dem. Så att vi kan få ut Pokémon. Korten. Nu kan vi få ut dem. Okej. Okay. Då sätter vi de här borta. Okej. Okay. Och så öppnar vi här. Och sen QR-koden kommer ut här. Är det något mer här i? Nej, den är tom. Okej, då tar vi och kollar på de här korten. Vi börjar här. Ooh. Carablast. Shell on. Peak 30. Och sen HP 60. Okej, då går vi till nästa Pokémon-kort här. Ja, nu vet jag att vi har fått den här innan. Jag vet nu. Jag har 3 sådana här nu, tror jag. Tror jag. Jag vet inte. Sway. Loss. Headbutt 30. Double hit 60x. HP 90. Okej. Okay. Intressant. Jag tror att ni har sett QR-koden. Men den kommer redan ha varit använd när ni ser den här videon, så okej. Okay. Devoured field. Okej. Okay. Nice. Då går vi till nästa port här. Okej. Okay. Ah. Pillow swine. Stamped 20 rest. Okej. Okay. Okay. Och ett powerkort. Energy. Mm. Okej. Okay. Jag vet faktiskt inte vad det är. Jag tror att det är sten kanske. Okej, okay, nästa. Så här. Ooh, den här ser jättebra ut ju. Vänta, jag tror att min vän snackade om den här innan. Jag har ju den nu då. Ja. Houndoom. Okej. Okay. Firefang 30.
Punch-turing fangs 90. Okej. Okay. Sån här HP 110. Okej. Okay. Det verkar ju bra. Okej. Okay. Nästa kort. Ooh, den här glänser lite. Det får mig att tro att den är en bra kort. Okej. Okay. Octillery. Inkspit. Special Artillery. 40 plus. Okej. Okay. HP 10. 100 menar jag. 100, 100. Okej. Okay. Källos. Regeneration. Regeneration. Mudslap 10. Och sen HP 60. Nästa. Bunnelby. Mudshot 30. Och här HP 70. Nästa. Hounder. Rare kick. 10. Darkness fang. 20. Okej. Okay. Sen här. Sista kortet är. Dano. Nice art style på den. Headbutt 20. Surprise attack 60. Okej. Okay. Och HP 70. Okej. Okay. Det var alla korten för idag. Tack för att ni kollade och hej då!